Nu ska vi utföra några räkneoperationer. Och som sagt tidigare, då jag vill att Excel ska göra någonting för mig, så börjar jag alltid med är lika med tecken. Och det ska addera två celler, klickar jag på första cellen, skriver in plus, klickar på andra cellen och avslutar med enter. Och på samma sätt kan jag använda mig av andra räkneoperationer. Det här vore jobbigt att göra för hand, men det är automatiserat. Då vi har markerat den här cellen med räkneoperationen så ser vi att det finns en liten fyrkant och markören ändras då jag flyttar markören ovanför den här fyrkanten. Det är en fill-funktion och jag fyller i värde genom att dra neråt. Här kan vi kolla vad som hände. Originalet, det var B2 minus C2, alltså på andra raden. Då jag kopierade neråt så blev också fälten ändrade. Alltså automatiseringen la till radnumrar. Nu kanske jag vill addera hela stapeln och då skulle det gå till så här om jag gör det manuellt. Men det ska vi inte göra eftersom det finns en automatisk funktion även för detta. Det har en kolumn så markerar jag en cell nedanför och trycker på autosumma. Och här visar den en vanlig funktion och den har också markerat området ovanför så jag behöver endast trycka på enter. Jag tar följande kolumn och enter och den tredje kolumnen och enter.